Idag ska jag prata om coronavirus. Total fall av coronavirus i Sverige är 2806 och det blir fler för varje dag. Så man måste veta hur man ska skydda sig själv mot coronavirus och inte smitta andra. Första saken är att man måste tvätta händerna för att smittämnen fastnar på händerna och du smittar folk när du rör dem. Andra saken är när du hostar och nyser sprids små droppar med smittämnen. Men om du hostar och nyser på armvecket så blir ingen smittad. Tredje saken är smitta sprids genom öga, näsa och mun. Så man ska undvika att röra sin öga, näsa och mun. Fjärde och den viktigaste saken är att stanna hemma. Och det är mer viktigare för de som känner sig sjuk. Jag hoppas att ni följer det jag sa så att vi snart kan kontrollera coronaviruset. Hej då!